Skaka honom inte som en krokodil längre. Men inte hela tiden. Rätt så. Bra, gör vi någon gång så bra. Ja. Äntligen lite känsla i hjälpen sig. Fånga. Nej, tillbaka. Höger tyget. Korta steg. Nu ja, precis. Inte på. Han är en till dig nu. Lossa och så titta på honom. Håll i höger tyget. Ta halsen till höger. Inte på honom. Nu var på vänster. Rätt. Ja, men precis. Så kortar din tyger lite grann. Självklarande blir det nästan till natten. Men då står jag så där så. Ja, det är inte nu faktiskt. Kom igen. Ja, precis bra. Ja, det är faktiskt lite snart för mig. Ja, så tar vi. Ja, det är rätt. Inte fortare än så nu. Känner att du har en bra känsla. Där! Ja, precis. Bra Felicia. Men jag har lagom hög där. Alltså jag ser ju bara uppifrån. Ja, här är fin i formen nu. Du kan inte ha henne högre för det klarar hon inte. Men hon är ganska så rund i sin gamasch. Hon är liksom ihop i formen. Hon blir inte så jävla lång. Där ska hon vara. Men hon lägger sig inte på framgången. Nej, precis. Hon blir inte för lång framför dig. Det blir liksom inte som ett spett rakt ut utan du har faktiskt lite eftergift och få upp manken lite. Ja. Känns den okej eller? Ja. Bra. Där har du liksom den formen där jag tycker att hon ska vara arbeta i sin arbetsform. Och så får hon liksom inte göra sig lång. Nej, för vill du gärna bli längre. Det gäller att ha stenkoll på det nu. Vi har massor med skrittalt och övergångar och kort hår och utan att börja ståsa och stappla. Just. Bra, duktig. Super. Fattar du vänstergalopp? Rätt. Så små avstämningar på yttertyglen. Kommer jag hit på högersidan lite mer och mer. Passar vänster bak fram vi kan. Men var liksom inte för sträng utan börjar hon backa så bara vid fram. Kan ni samla att vi kommer åt eller inte? Det ska se det inte. Vad duktig du är. Bra, rätt. Det här jobbet går liksom inte att fuska med. Och när hon liksom blir så stark som hon blir så du måste få henne att släppa. För att det finns ingen plan att rida loss det framåt först. Det går inte. Det är alldeles för svårt. Utan då vet inte vem som skulle vara skicklig nog till det liksom. Utan där gäller det istället att försöka få henne och faktiskt ge dig lite samarbete från halten. Rätt bra. Bra, gör en övergång så tar vi igen. Vi byter varv, tar vi lite till ett höger bara. Här öppnar jag inte så mycket mer fram.